Kära vänner, det är en stor ära för mig att få presentera ett kulturellt inslag i vårt musikliv. För här kommer nämligen två äkta spelmän ifrån Dalarna. Nej men, se, inte Hans Olof, Elsas grabben från Stora Tuna. Jo du, hörde jag fundra först, men nu ser jag ju att det är Selmas pojken från Hammerbacken. God dag på dig, Karl-Erik Albert. Ja, god dagen själv du, Hans Olof. Det var roligt att rocka på en riktig mas i stan. Ja, riktig är man full. Så nog har hon rätt allt. Hon, Busk Barbro Svensson, hon säger att vi var äkta. Ja, inte vi som dala hästarna som vi tillverkade i Japan inte. Nej, nej. Hör du, jag ser att du har hjulet på maskin med det. Jo, mensan du. Och jag ser att du har med det blåsröret. Jo. Men jag tycker du ser lite blek och ämlig ut, Hans Olof. Ja, här sitter i sin midsommen. Ja, så blev det sent. Nej, men man ska ju vara sån där pittoresk färgklick för turisterna. Du vet, så på midsommarafton flängde jag runt och var pittoresk på 60 festplatser. Ja, en får ju spel så knätofsarna kruller sig. Ja, här känn på, här gör det. Men hörru, nog är väl våran kulturmusik bra mycket bättre än det moderna. Nu ska det bara vara sån där sjå. Ja, vad sa du? Ja, trios med show, du vet. Hör du, inte skräp det spelman som måste ha två till hjälp. Inte det, Karl-Erik Albert? Jag håller med dig, Hans Olof. Och det finns till och med en del spelmän som har en hel skrälldust med folk bakom ryggen och kallar det för Sveriges största dansorkest. Alltså, du följer med så pass i alla fall. Ja, en lyssnar ju ibland till sinnade rykten. Ja, har du. Hör du, nu tycker jag är dags att rens lufta och blöksta med rede hambomölja. I hambomölja? Nej, vi tjonger väl i med en skottis. Du minns den där som vi alltid dansar i Stora Tuna? Ja. Hör du, är det F nu det? Jo, här ska du väl vara det. Fyra nerifrån. Dalom är ett landskap där det finns en del på Vasalopp och himlaspel. Upp på fäbostugan svart det växer törv och i Falun finns det falukörv. Jo du Karl-Erik Albert, i våran släkt vimlar det av skansen objekt. Ja du Hans Olof, på vår gård där har vi det höla som Gustav Vasa låg i. Vi i fotboll nu har inget allsvensk lag, men vi har ett rik spelmanslag. Och från Dalen kommer Julebo en hurtig dräng och denna hemvävda refräng. I Stora Tun, i Stora Tu, i Stora Tu, dansen går ikväll. Det dulle du, och dulle dig, och alla sorger ger vi fader väl. Här lägger vi vårt herr och ni, så har det buri och så är det en. I Stora Tu, i Stora Tu, i Stora Tuna är vi du varenda en. Res Utterdal om oss i kyrktornets topp, och en turist man skärtar upp, köp som en souvenir en handmålarkupp. Och en Grängesberg som går upp i tupp. Se Rune Lindström i ett gult folkahår, och strax in till kyrkrodda gå. Och engagera sin artistnamn som bär det du är tistbar som ni. I Stora Tu, i Stora Tu, i Stora Tu, dansen går ikväll. Det dulle du, och dulle dig, och alla sorger ger vi fader väl. Här lägger vi vårt herr och ni, så har det vuri och så är det en. I Stora Tu, i Stora Tu, i Stora Tuna är vi nu varenda en. Jo, det hör du. Ja, men har ni inget modernare? Ni har ju vadmar i rösten. Ja, det ska jag säga det statskänt att det här är tongångar som sätter sig som klipulver i benen. Jo du, och takten där hemma, den stampar vi så vi gropar ett ben. I Stora Tu, i Stora Tu, när det är glädjen på ett annat plan. Som ett gehus, det Stora Tu, när för det passar massa bättre än i stan.